Hej! Är det sant att Bibeln är Guds ord? Att Bibeln väger tyngre än allt annat? Är det sant? Svaret är både ja och nej. Bibeln är en bok från Gud, och Gud har till och med talat om till mig i en dröm att Bibeln är helt sann. Även fast jag var så gott som säker på det innan så fick jag en bekräftelse om det. Och en gång när jag inte hade läst Bibeln på väldigt länge så fick jag en dröm från Gud när jag hörde orden eller jag hörde meningen "Läs Bibeln". Jag är väldigt duktig på Nya Testamentet, men jag har inte läst hela gamla ännu. Och jag har bett till Jesus mycket om det då. Jag bad till Jesus efter den drömmen, när jag fick höra då "läs Bibeln" då. Liksom, menar du att jag ska börja läsa från A till Ö, Gamla Testamentet? Kan jag inte bara koncentrera mig på Nya just nu? Och så tar jag Gamla lite senare. Kort därefter, ett litet tag efter, så fick jag en dröm att jag hörde Gud säga till mig: "Läs Nya Testamentet". Och då gjorde jag det. Kanske inte exakt 100%. Det borde jag ha gjort, eftersom att om Gud säger "läs Nya Testamentet", då menar ju han 100% utav det. A till Ö, inte 90%. Men jag har inte varit så där jättelydig och så. Så att jag läste inte allt. Jag har läst allt, men just den gången gjorde jag inte det. Men i vilket fall, jag kommer ju läsa igen om Gud vill. Sen är det ju så att på sätt och vis så är i Bibeln Guds ord. Det tar jag upp i andra videor också. Men Gud kan ge order, en befallning till någon person som han väljer ut, som går rakt emot Bibeln, vad den säger. Jag vet flera exempel, men jag har tagit upp vissa i andra videos, men jag gör inte det här. Jag kan dock säga det att och även ge befallningar som inte står i Bibeln. För vissa säger ju det att ja, men du kan inte göra det, för det står inte i Bibeln. Hur vet du att Gud inte väljer att man ska göra det, även om inte han har skrivit in det i Bibeln, eller att han har låtit en apostel eller så skriva ner det med helig andens kraft i Bibeln? Han kan ju ge en order som inte står i Bibeln. Bibeln är för massorna, om man säger så. För alla, om man säger så. Sen kan ett Gud säga till någon som verkar vara ett motsatt mynt ifrån det som står i Bibeln till en viss person. Som andra, om de inte hör från Gud, de kommer inte tro en, många utav dem. Jag har fått vissa befallningar som jag har frågat Gud: vad är det här? Det står ju i Bibeln, så står det ju att det är så. Och du säger att jag ska göra så, tvärtom, typ. Vad är det här? Stämmer inte Bibeln? Och då fick jag en dröm en gång när jag hörde Gud säga till mig: mitt ord väger tyngre än Bibeln. Så han kan tala utöver Bibeln. Men det som står i Bibeln, bara för jag skulle göra så, och det står så i Bibeln, men Jesus har valt ut mig att jag skulle göra så betyder inte det att det är fel. För det stämmer kanske för 99% av allt folk, att de ska göra så som inte får den direkta orden från Gud själv. Så ligger det till med den saken. Men Bibeln är fortfarande Guds ord. Men det är ju så också att allt står inte i Bibeln, som många säger. Om jag säger så här: jag säger någonting, liksom, jag hörde detta från Gud, bla bla. Så kanske någon säger: men jag hittar inte det i Bibeln, Jimmy. Då stämmer det inte. Oj, oj, oj. Saken är den att det är inte så att det står heller att man måste använda toapapper
när man går på toa i Bibeln. Det står inte att man ska tvätta händerna efter man har varit på toaletten. Så att allt står inte i Bibeln. Gud välsigne er.